Dagens fotbollsspelare har ofta en helt annan teknik än när jag spelade, men å andra sidan så har de också en helt annan attityd, va, än vad många hade när jag spelade. Och fotbollen idag är annorlunda än förut och fler spelare blir mer individuella i sitt sätt att spela fotboll. Ja, då var vi på plats i Millwall. Ett klassiskt arbetarklasslag, har alltid varit, kommer alltid att vara. Däremot är det inte så att alla supportrar har ett arbete, men de sysslar ju med annat istället oftast. Och det känns faktiskt i kroppen att vara här. Jag har mycket respekt för det och tyvärr är jag väldigt nervös, måste jag säga, inför det här. Det är tuffa killar. Det man kan se är väl egentligen den otroliga form som Chelsea visar upp här faktiskt. Ta exempelvis en sån spelare som Diego Costa som ju har varit jättebra. En annan spelare som Fabregas som också har gjort det väldigt bra. Och även Courtois som också har varit jättebra. Och det är en enorm form de visar upp här faktiskt. Jag tror att både Hammarby och Djurgården går en ganska ljus framtid till mötes. För att inte tala om AIK då, som jag verkligen tror går en ljus framtid till mötes efter att jag pratade med Andreas Alm inför derbyt i våras. Och efter det så känns det som att AIK då kan växa ut och bli enormt starka inför nästa säsong. Ja, precis. Och där kan man återigen göra en koppling till Italien och italiensk fotboll och Serie A. Där man tydligt framhäver direttore sportivo, alltså sportchefens värde i föreningen. Och man tittar på en sån kille som Petracchi till exempel i Torino. Som inte har hittat den här tydliga primapuntan, alltså centern, i sitt lagbygge. Och det är väldigt, väldigt tydligt dåligt arbete. Ja, fy fan vad grande han är, Totti. Alltså, han är så extremt jävla bra och hela hans spel är så jävla vackert. Problemet är att alla de här braksvännerpackade Englandsvännerna i Sverige, de fattar inte hur bra Totti är och hur bra Serie A är. För hade de gjort det så hade de aldrig mer tittat på Premier League, utan då hade de bytt liga att följa. Och jag förstår inte varför de inte bara gör det. Alltså, tittar du på Allsvenskan så är det ju så att det är ju Stockholmslagen som är det roliga liksom. Och Sundsvall då. Sundsvall är ju fantastiskt roliga. På alla sätt, alltid när man spelar i Allsvenskan så är de ju jätteroliga. Det är, problemet är att det är bara jag som har insett det. Ja, nu var det dags igen. Jag ska bevaka en allsvensk fotbollsmatch för 10400 första gången i mitt liv. Och den här gången ska vi se om våra humoristiska tränare i Mjällby och Gävle har någonting kul att bjuda på inför dagens match. Det kommer att bli mycket roligt att se. Jag skulle vilja säga att det är en allsvensk fotbollsmatch som trampar lite vatten. Det händer inte speciellt mycket. Det är dålig kvalitet i passningsspel, i avslut, i uppspel, väldigt mycket närkamper, men ganska lågt tempo, dålig kvalitet egentligen allting som görs. Så det är ganska besynligt för hur Allsvenskan har sett ut under hela året faktiskt. Alltså den här typen av passningsspel, det är ju någonting som du ser på den yppersta världsnivån. Alltså du kan inte kräva av en allsvensk fotbollsspelare att han ska prestera så här bra gång på gång på gång i match efter match efter match. Det finns inte en möjlighet, va? Ja, men det är klart att det är oerhört bittert för Friends Arena att inte få EM 2020. Och även bittert för de spelare som hade tänkt sig spela i landslaget vid den här tiden. Och för alla sponsorer runt landslaget. Men Friends Arena har ju blivit ett haveri. Och jag fattar inte hur det kunde gå så här. Ja, Barcelona är som vanligt seriens bästa lag och tittar du på de senaste 47 matcherna så har Lionel Messi tagit 60 798 löpsteg, slagit 4 556 passningar, gjort 794 mål och så har han seriens bästa målsnitt någonsin i La Liga i matchminut 54. Alltså jag tycker när man tittar på Superettan så tycker jag att man ser väldigt tydliga tendenser i Superettan jämfört med Allsvenskan. I Superettan så är det inte riktigt samma fart, inte riktigt samma teknik, inte riktigt samma fysik. Och det måste man förbättra som Superettan-spelare för att kunna nå Allsvenskan. Plus ett par 100, 200, 300, 400 saker till. Jag tycker att det saknas en dimension i det svenska landslaget i den mån att många spelare ser till sitt eget bästa snarare än lagets. Och
Det var inte direkt så vi i Valencia tog oss till två Champions League-finaler, utan det var ju på grund av kollektivet och att jag var väldigt bra. Jag har jobbat i agentbranschen i många år och den tydligaste tendensen man ser i världsfotbollen idag är att det kommer fram mycket afrikanska spelare. Och då inte minst från Ghana. Och just med de här spelarna så är det ju så att många av dem har ju en exceptionell fysik. Och inte minst spelarna från Ghana, och det är det som tar dem väldigt långt i världsfotbollen också. Det är just den här fysiken. Ja, hjärtligt välkomna ska ni vara till Offsides podcast. Denna gång med bara mig, Anders Bengtsson. Vi kommer idag att prata lite grann om Liverpool och mitt engagemang för den klubben. Vi kommer också prata lite modern journalistik och också lite grann som vi brukar göra om Jörgen Lennartsson. Frekvent omtalad i Offsides podcast utan anledning. Ja, men så gör det. Alltså jag gillar ju den här killen Benayoun. Alltså, han har ju ett ruggigt driv i steget och en teknik som är uppåt världsklass. Alltså, så att det kan vara viktigt att ha sådana spelare som Benayoun i laget när du ska avgöra matcher. Så att men jag gillar den här killen. Jag är inne på att det ska vara 12 lag i Allsvenskan och 14 lag i Superettan, för att många lag i Superettan har ekonomiska problem och skulle behöva gå ner och saneras. I Danmark har man kört det här systemet länge med 12 lag i högsta serien, och det funkar uppenbarligen där med 33 tävlingsmatcher, man möter varandra 3 gånger. Och nu har jag rabblat väldigt många siffror på kort tid, så nu kan ingen säga emot mig. Man säger så här, Chris, att vi är på plats på arenan. Det är många, många människor här som har samlat för att se den här matchen. Fantastiska spelare, en fantastisk inramning här idag och ett enormt tryck från läktarna. Det här ska bli roligt. Jag vet själv när jag spelar i landslaget, det trycket man spelar under är helt makalöst, och vissa spelare är inte vana vid den pressen man utsätts för, och då är det extremt viktigt med ledare både på och utanför planen. Och jag är lite orolig vad som händer efter Zlatan, och vi kan få fram nya ledare till landslaget. Det är extremt viktigt. Ja, nu börjar snart festen på Auzirao i Rio. Det är en tradition som går tillbaka till 1978. Den har alltså hållit på i 36 år. Man stänger av gator, det kommer tiotusentals människor, det kommer bli show, fest och musik. Och för att allt ska vara som vanligt så nämner jag också namnet på den mest frekvent medverkande fotbollsspelaren i mina reportage. Maradona. Hollands kross mot Spaniens tiki-taka. Jag så rivstartade vår VM-resa. Utan brassematcher men med 13 andra nationer i 7 olika VM-städer. Från Salvador till VM-finalen i Rio de Janeiro. Alltså, det här har ju trappats upp, det här våldet liksom, sen ett år tillbaka liksom, va. Men när väl fotbollen kommer igång, det blir samba på gatorna, Brasilien vinner, alltså så, va? Då är det fest liksom, va? Och då är det bara fest, och allting bygger liksom på hur Brasilien spelar. Så att när de väl liksom förlorar den här semifinalen mot Tyskland med 7-1, då besvikelsen är total, alltså det blir landsorg liksom, alltså det är sjukt. Alltså om du tittar på den här situationen, alltså, så vill man bara säga, ja men du grabben, vi har sett tillräckligt med fotboll, alltså, vi ser att du slänger dig alltså. Och att göra det så överdrivet, det är faktiskt skrattretande dåligt, och det är ett hån mot alla som tycker om fotboll. Men det här är inte fotboll alltså, att hålla på och filma på det här sättet alltså. Vi i det svenska landslaget vill ju eftersträva tyskarnas sätt att spela fotboll. Den här farten, passionen, tekniken, samarbetet, kollektivet. Det är ju någonting vi eftersträvar även i det svenska landslaget, och vi är inte där än, men sätter vi igång nu så kanske vi är där om en 30 år.